Hej och välkomna till Elektros Let's Play, och idag ska jag chimsa Adoras tempel. Detta är en bana som jag har haft väldigt svårt för just i chims. Jag har kört den lite grann. Det är en av de nyaste banorna. Och jag har försökt mig på och misslyckats. Runda 98 har bara ätit upp mig. Så jag har kollat på lite videor och inspirerat mig av det. För att så här optimera min egna strategi utifrån det. Och det som är luriga med den här är att ballongerna börjar komma uppifrån och nerifrån. Går ett varv upp för trappan och ut i andra änden. Och sen varje ojämn runda så går de från sidorna ett helt varv och sen över trapporna. Så jag väljer Obin som hjälte, för han kan skjuta genom väggar och så. Det vill jag kunna, för den här pyramiden, den stoppar folk från i lägre nivåer kunna skjuta uppåt i högre. Och därför väljer jag Obin, plus att han kommer vara en boost för ninja och trollkarl som jag kommer använda. Ja, jag kommer använda ärkemagiker och denna, det är min plan. Sen har jag nu så kör jag ut Obin här. Och han kommer täcka den vänstra biten. Jag kommer sätta 3 torn på toppen. Speciellt magiken och ninjan. De kommer vara där uppe, för de kommer behöva se över stora delar. Och det luriga med denna strategi som jag kör, att även om jag lyckas få ut 98 så är det med marginal som jag får ut 99, och 100 blir också lite så här lurig. Så nu kommer ingenting speciellt hända, men de tidiga rundorna är inte så mycket att se ändå. Det är bara gula, gröna, sen kommer rosa ballongerna vid 15. De är hur lätta som helst att ta ner, så. Och jag har täckt för både bly och kamos. Jag kommer att klippa till nivå 40 på denna. För hej och välkomna tillbaka. Nu har jag satt upp en blunjitsu och en arcane magiker. Jag har byggt 2 karuseller som jag ska buffa upp till overdrive. Den lägsta har jag redan gjort, för jag vet att level 40 Moaben kommer därifrån, och där vill jag ha mest krut. Så det är därför jag gör som jag gör. Det har inte hänt så mycket spektakulära saker ändå. Det här är en ganska långsam bana, även när den här filen snabbar upp sig. Inte mycket marginal som jag tar ut 40 på, så det spännande det att se hur det går med 42an kommer inte bli några problem, så i och med att jag har fått upp Arcane ganska högt och den kan se camo, så är det bara bla bla bla. Så jag kommer klippa igen nu till nivå 50. Vi tar 48 därifrån. Mitt mål nu är att få upp trollkarlen till Arcane Spike, eller magisk spik, eller vad det heter på svenska. Jag gillar inte översättningen hemlig, för det representerar inte vad Arcane egentligen betyder. Det är dumt, tycker jag. Och nu kommer 49, en riktigt svår ballongnivå. Man måste ha, det är bra att ha stark popping power, och det är här
Arcane-magiken och karusellerna kommer in. Plus att de är ganska bra mot Moaber också. Nu är poppandet lite så här i efterkant så. Och här kommer nivå 50. Väck med den. Nu kommer jag behöva 34 och 5 för den där magiken. Så det kommer inte hända så mycket tills dess. Så det kommer gå ganska segt för att få de där 35 000. Men runda 63 är ganska svårt, så klipper lite till här. Hej och välkomna tillbaka. Nu har jag smält upp en kanon också för nivå 63. Man måste förbereda sig. Det som är viktigt med Chimps, det är att man tänker många steg framåt samtidigt, för du kan inte sälja torn eller ångra uppgraderingen eller något. Får inte använda extra kraft eller något, så BFB:n den togs bara hur lätt som helst. Runt nivå 60 är ganska lätt. Men som sagt, det som gör Chimps utmanande och sånt, det du lägger ut för tidigt spel, det kommer ju stå där resten av spelet. Det går inte sälja tornen. Och det är bra att komma ihåg, för runda 98 och 99 och 100 har man satt torn i vägen för torn som behöver de platserna, så är det kört. Och därför satt jag ut pilaporna i botten. De tidiga rundorna togs ut ganska lätt ändå, så det ingen fara så sett. Här kommer 63. En favoritnivå för många. Jag har satt upp trädet för att den absorberar mycket ballonger och det är bra att stoppa de där ruscherna. Det är 40 krukor per rush, så det är 20 varje utgång. Så det är totalt 120 krukor. Till och med 122 eller något om någon anledning. 64 är mängder med Moaber, men de borde inte vara något problem nu. Och nu sparar jag upp för ärkemagiken. Så det kommer inte hända så mycket, men kommer sitta genom 65 också, för den är lite smålurig. I och med att det kommer 2 BFB:er. Och tar man inte ut dem snabbt så kan de bita hårt på en. 66 till 74 är ganska tråkiga. Efter 65 kommer jag att skippa till 75. Då händer mer saker. Och där har vi också en svår nivå. 76, en nivå med en krukrush av 60 regenererande krukor, eller återväxande krukor som bara, och tar man inte dem snabbt så ni ser själva snart. Hej och välkomna tillbaka. Nu har jag fått upp pengarna för ärkemagiken och det kommer förenkla väldigt mycket. Här kommer ett gäng BFB:er, bandade Moaber, inga problem. Nu är det dags att börja alkemista här, för det förstärker tonen avsevärt och extra kraft så att poppa. Varför inte? Nu kommer jag inte klippa något mer för från 76 och framåt. Ja, 76 togs ganska lätt här. Jag bara, den åkte förbi utan att jag ens märkte. 78 är en av de svåraste nivåerna innan 80. 75 krukor som är tätt ihoppackade och så bara vjong. Sen hände inte så mycket. Bara lite så här regnbågar BFB. Men sen kommer 75 krukor till.
kamouflerade. Och de är inte att leka med. Så nu kommer de. Blå. Men vi behöver inte ens trädet. Det är så underbart att se att ärkemagikern är så stark i sig själv. Trädet behövs inte för... Jag verkligen älskar det. Men nu är det dags att bygga upp för den där permaspiken. Det var det här som jag stal från den andra kanalen. Men det andra hittar jag på själv lite så här och experimenterar med. Och den kommer behövas både för 98 och 100. 99 kommer också några spikar att ta, för då är det bandade DDT-er. Och de där DDT-erna, de är inte något att leka med precis. Snabba som satan, kamouflerade, immuna mot bomber och pilar. Så ska sätta upp MIB här för att tillåta alla tornen som innanför bins radie kunna poppa alla typer av ballonger. Ärkemagikern kan poppa alla typer ändå, förutom lila för att det är en magisk typ. Och jag vill kunna ta lila ballonger med ärkemagikern, så det är bara bra. Alkemisten får den skjuta längre, jag älskar det. Här kommer den första sången, inga problem. Tas hur lätt som helst. Så nu kommer stora mängder BFB och lite andra så här roliga gubbar. Eller roliga ballonger. Jag vet att jag kommer hinna med permaspik innan jag börjar lära mig hur lång tid det tar mellan varje, eller hur mycket pengar man får varje runda i Chimps och hur det får totalt det kan använda på olika sätt. Så här blir bara mängder med BFB och Moamer beklippet till 90. Välkomna tillbaka. Nu ska jag ta runda 90. Här kommer DDT-erna. Bluff, bluff, bluff. Och de tas bara. De äts upp som smör. Med gusta. Fint att se ett sånt solitt försvar. Så det är bara... Frystornet kommer jag att använda för att så här sakta ner ballongerna i runda 98. Och för att skydda permaspikarna från att bli uppätna för tidigt. Och kommer även använda sabotage som finns i mitten uppgradering av ninjan. Jag brukar inte använda mittenuppgradering så ofta på ninjan. Det är bara när jag använder sabotage för. Jag tycker bättre om att de kan målsöka och så när jag har blonits och sånt. Så onödigt med kontraspionage och sånt. Om man kör kontraspionage och sånt, kör Shinobi-ninjan, den är bättre. Här kommer ytterligare DDT, bara smäller som smör.
också en så nivå från 94, men och så solitt försvarat. De bara äter upp. Som gör den här banan så tråkig. Det tar så lång tid innan allting smäller. De ska köra ett helt varv innan de smäller. Smäll bara. Andra Chimps-banor kommer jag försöka lägga ut filmer som inte är klippta, för då kan ni se hela händelseförloppen. Men i och med att det blir 40 minuter i råform så kommer jag inte visa hela, utan det får bli så här. Och 95an, den tog så lätt som helst. Bara permaspiken äter upp de DDT som kommer fram, och arktiska vinden stoppar krukorna från att äta upp för mycket av spiken, och kanonen bara slurpar i sig resten, och trädet den skyddar också. Så nu blir det dags att använda sabotage, och sabotage halverar faten hos ballongerna så man kan skjuta dubbelt så länge. Ett problem dock, de bara i 15 sekunder. Så jag tänker komplettera med Moab-press. Och det gjorde de inte i den här videon. Så det är bara permaspiken som jag har snott, och placeringen av tornen i toppen. Allt annat är jag själv som. 97an, 2 bandade Sumger. Det ser svårare ut än vad det är. De är inte särskilt svåra att ta ut. De tar bara lång tid. Och som sagt, lång bana i och med att de går så lång sträcka. Inte mycket som händer. Tråkigt. Nu kommer favoritrundan. 30 bandade BFB och typ 10 Sumger. Jag minns inte exakt, men det är något sånt. Allting som kan sakta ner, bara använd det. Moab-dominans är väldigt bra. Moab-press är väldigt bra sätt att göra. Så jag tar 204 bumeranger. Det kanske är bättre med 024, men det är inte så stor skillnad ändå. Så dessutom vill jag ha lite extra så här genomslagskraft för att putta den tillbaka ännu mer. Så bara använd förmågorna. Och nu är det bara Sumgerna kvar. De bandade BFB:na är borta. Det var de 2 sista rundorna, och med den här strategin så är nivå 100 faktiskt mycket svårare än vad den vanligen är. Jag brukar få ner baddaren ganska snabbt, men den här kommer dryga ut det. Bara se själva här. Nu kommer den. Efter några fler karuseller. All skada är bra skada. Bara meja. Allting som kan meja, bara gör det. Tyvärr funkar inte Moab-knuff. Tyvärr funkar inga förmågor, för baddan är immun mot alla sackande förmågor.
Det enda som hjälper är saker som skadar och det är snabbt. Den kommer att nästan fly. Det är permaspiken som äter upp den. Och jag ligger med tummen på förmågorna att så fort den släpper ut, det är 3 DDT:er och 2 zonger. Och så fort den släpper ut DDT:erna så var förmågorna frysa fast de där DDT:erna så att de inte åker ut, för de är så äckligt snabba och de bara åkte som smör ändå. Och så har jag vunnit Adoras tempel i Chimps. Jag fick till och med en achievement att klara 15 banor i Chimps, men detta är första som jag klarar av i inspelning.